Jag kan väl inleda med att säga att eftersom vår utbildning handlar om språk så har vi har tvingats att begrava myten att språk skulle vara någonting som man skapar på kammaren med en liten bläckpenna. Språk är väldigt mycket annat. Det jobbar ju så mycket folk på HUMlab som kan jättemycket om datorer och layout och ja, informationssökning. Så att det har ändå varit väldigt stimulerande. Jag måste ju säga att det är ganska skönt med så pass stora skärmar att man kan få upp flera fullstora textdokument bredvid varandra. Mm. För att ofta så blir det ju ett glapp i skrivprocessen när man bara ser en sida av sin text. Så är ju inte människans tänkande, tror jag. Så att stora skärmar är inte alls bara till för dataspel, utan väldigt mycket till för språk också. Ja.